Välkomna tillbaka. Ny video, nya dagar, nya möjligheter. Och idag så ska vi tömma gråvatten. Och det är vad den här videon kommer handla om. Nej, det vet jag. Men vi har faktiskt inte visat. Nu ska vi tömma, som ni ser så droppar det. För att den är överfull. Och grejen är så här. Som vi sa förut. Vi vill ju egentligen ha en elektronisk sån här. Så vi kan trycka på knapp inne. För det här är lite drygt att man ska behöva gå under och vrida på tappen. Så att det är någonting vi ska göra i framtiden. Men än så länge så har vi en maskinell med muskelkraft. Man öppnar så här. Och sen så får man stå så här i 10 minuter ungefär. Det är också lite sugigt faktiskt. För Evelina och Andreas, de kunde tömma hela sin på, vad sa de? 10 sekunder. För de har så här stort hål. Vårat är så. Inget bra. Ta lång tid. Men de har man tid för annat. Ja, vad ska vi göra idag då, Julia? Vi snackade om att vi ville testa våra klätterskor. Men gud, det har jag glömt bort. Har du? Ja. Ja, för grejen, jag fick ju klätterskor i födelsedagspresent. Klättersele och kalk och allt möjligt. Ja, klätterredo. Precis, så vi ska börja klättra. Så vi tänkte, kan vi hitta någon schysst sten att klättra på idag? Spännande. Ja. För vi ska nämligen, vi tänkte åka ut till Stendörren, vilket ligger typ en halvtimme från Trosa. Det är superfint, det är ett naturreservat och det ligger precis vid vattnet. Och det kan finnas potentiella ställen att klättra på det. Precis, tänk om det till och med finns med i den här appen. Ja, det kanske finns. Vi måste kolla det. Tack. Men ja, vi ska bara vänta på det här. Vi ska svänga förbi en snabb sväng hos min farsa. Lämna av lite grejer. Det känns som att det är typ det enda vi gör här. Vi bara packar in och packar ut. Dumpar grejer, ja. Vi ska också kolla efter kulventilen. Ja, just det. Om det finns någon. Ja, exakt. Jag vet inte. I alla fall, ja. Vi ska vänta på det här. Sen drar vi vidare. Det gör vi. Glöm inte, ni kan redan nu trycka på prenumerera. Vi ser att det är jättemånga av er som tittar som inte gör det. Och det är lite tråkigt, tycker vi, ska man ju säga. Faktiskt. Men lämna en like, skriv något nice i kommentarerna, så kör vi igång den här videon. Peace! Det verkar finnas på stendörren. Gör det? Kolla, här är en gubbe som hänger upp och ner stendörren. Men åh, det är till och med bouldering också. Ja, det är bra. Det finns två spots. Fan vad kul. Här är stendörren. Där. Mm. Här är de. Det är två stycken. Kul. Fan vad roligt. Ska vi fylla mina flaskor med vatten? Mm. Det här är också för övrigt någonting jag fick i födelsedagspresent av Åre Crewet. En vätskeväska som jag kan ha när jag springer. Och då kan man ha liksom med sig liksom, typ om det regnar när man börjar springa och det slutar regna, så kan man ta av sig tröjan. Och här har man ju tagit av sig tröjan för att det var för varmt. Och då har man en liten väska. Och sen kan man ha en, jag har också en sån här påse med vatten som jag har med slang. Om jag ska springa otroligt jävla långt, men jag ska springa lite mindre långt, då har jag såna här små flaskor som jag fyller och har, som inte skvalpar runt. Skitbra väska i alla fall. Så tänkte vi ta med den så vi kan få med oss lite vatten och grejer. En av grejerna jag fick i födelsedagspresent, by the way, för det första, klätterskor, kalk som gör att man får bättre grepp, kalkpåse och ett klättersele. Det här kommer vi dock inte använda idag, för att idag ska vi klättra utan rep, free solo. Men det ska bli så kul, för nu är liksom, när jag får presenter när man köper saker, det värsta som finns är när man har saker eller får saker som man inte kan använda. Och vi har inte använt det här någonting än. Och nu blir första gången vi ska få göra det. Så det ser ut så här. Så är det kalk i som en påse. Så tar man handen på det här så får man bättre grepp. Det är lite samma typ när man tränar. Gymmar och sånt. Men ja, så har jag den här i. Så blir det bra. Redo? Redo. Ja, för fan alltså. Som ni kanske vet så behöver jag verkligen saker att göra. Jag har så otroligt svårt att bara sitta still och
typ bara vara överlag. Och surfen för mig är ju liksom det som jag brinner för när vi är ute och reser. Och speciellt när vi är ute liksom i Europa och sådär, då är det surfstränderna som jag jagar. Men nu har vi också hittat en till grej. Eller förhoppningsvis, vi vet ju inte. Vi ska testa och klättra nu för första gången liksom. Bouldra, du och jag bara. Så vi får ju se. Det här kanske är liksom den next shit. Och det som är nice är att när det blir dåliga vågor, när vi ute och åker, då kan man också röra sig liksom inåt i Portugal liksom, och besöka ställen som man aldrig sett innan. Och klättra och ha ett helt annat mission och hitta feta klätterspots, hänga där. Mm. Sen när vågorna kommer tillbaka, då bara drar man ut mot kusten och sen surfar man. Varför syftar vi på Portugal? Jag vet inte, för vi ska köpa hus i Portugal. Ja. Ja, vi ska faktiskt scouta tomt. Det här, ja, det hade varit en dröm. Lite då. Spontant så här. Ja. Ja, men då rör vi oss mot klätterstället. Fram till slutets ände här. Så nu ska vi bara tydligen, alltså man ser ju inte här riktigt, men vi ska bara in i skogen, tänker vi. Och sen så ska vi väl hitta den här klippan då. Ja. Undrar vad som är, alltså hur ska vi veta att det är den klippan? Det lär vi se. Finns det bilder på den? Då? Ja. Appen vi använder heter 27 Peaks, tror jag va? Crags. Crags. 27 Crags. Och det är en klättringsapp. Som man hittar alla de här spotsen på då. Så om ni är intresserade av att börja klättra eller klättra någonting, så rekommenderar jag den appen. För annars hade vi inte hittat det här spottet. Och nu är vi uppe ute i vischan. Alltså det känns så kul, för det känns som att man... Nu är man nybörjare på någonting igen. Ja. Känner inte du det? Jo, det är fint. Och det är så här... Ja men jag har ingen aning vad de här siffrorna betyder. Jag har aldrig använt den här appen tidigare. Så att allt är bara nytt. Asroligt. Vi är noobs helt enkelt. Supernoob. Alltså tänk om man skulle kunna börja klättra här. För övrigt så har vi tappat våran kamera i backen och micken har fått en smäll. Så vi vet just nu inte hur ljudet är exakt här och nu. Så är det så att ljudet fuckar lite, så blir det bättre sen. Vi får byta mic när vi kommer tillbaka. Vilken grej. Wow. Vilken view. Det här är första. Va? Ja. Oj. Ja, det ser ut så. Där är den. Du ser den där? Ja. Ja, där är. Från och med nu kommer man ju se helt annorlunda på berg. Jag har aldrig gått och tittat på en bild. Och sen försökt leta efter det berget. Men här har vi bilden på berget. Nej. Ja, ni fattar. Här är berget som är på bilden. Coolt. Det här känns lite mer safe att det är mjukt under. Du pratar om när vi väl tar den här survindruva. När vi ska gå klätterkursen. Och Jonas sa det precis att vi kommer ju få börja på sådana här småväggar. För att ingen av oss kommer ju lita på den andra. För att ingen av oss har ju typ gjort det. Man är ju på den här grundutbildningen för klippklättring i 2 dagar. Och sen är man ju fri att klättra. Men jävligt sketchy att lita på Jonas och sitta 20 meter upp. Och bara veta att han har mitt liv i sina händer. Det litar jag på dock. Men kanske just... utrustningen och knytningarna och allt vad det innebär. Så Julia, du påstår alltså att jag kommer upp här. Alltså jag kan tänka mig att hit kommer jag. Kolla. Det kan jag säga att det ser ut som att väggen är asstor. Men gud, Jonas. Nästa uppe. Fuck, jag kommer upp på foten. Thank you.
alltid att vi har varit med om det förut. Mm. Alltså att vi liksom kommer till det stället och vi bara, jävlar nu kör vi. Och sen så bara... Ja, men jag vet exakt ett sånt tillfälle. Alltså? När vi började surfa. Jo. Ja. För grejen var så här, vi åkte, det var vår första vanlife-trip i Europa. Vi kom ner till Biscarros i södra Frankrike och så bara såg jag lite surfare. Jag bara, let's fucking go. Jag var så jävla taggad. Så jag säger till Julia, bara skoj. För då hade vi liksom också så här sparat pengar för den här resan och vi ville klara oss så länge som möjligt. Vi ville inte spendera massa pengar egentligen. Nej. Så säger jag bara till Julia, bara, du, imorgon så åker vi in till Biscarros och köper allt man behöver ha för att börja surfa. Våtdräkt och surfbräda, alltihopa. På och, skämt, sa du? Ja, på skämt. Och Julia bara, ja. Jag bara, allvarligt. Och kommer du ihåg hur glad jag varit över att du sa så. Jag bara, ja. Ja. Så dagen efter så drog vi in, köpte surfbräda alltihopa. Jag kunde inte hålla mig så jag skulle ut i vattnet. Det var inga andra surfer ute för det var så jävla dåliga vågor. Det var vågor från höger och vänster, det var strömt som fan. Jag var där och jag bara skrek, var förbannad. För jag trodde att jag skulle bara paddla och bara stämma för brädan. Men det var värsta conditionen alltså. Det var helt sjukt. Det var så strömt. Alltså jag bara minns, jag ser det. Du bara såhär. Så alltså på typ jättekorta sekunder. Ja. Och jag kommer också ihåg att jag skrek att så här, Julia, jag har inte den fysiska förmågan att komma upp på den här brädan. Det är som en jävla säl. Det är 50 meter bort och skriker. Det är som en jävla säl för helvete. Så här. Och så kommer jag ihåg när vi surfade lite då. Och du kom upp på en våg före mig. Just det första jag gjorde. Jag vet. Och okej, istället för att bli glad för din skull så var det förbannad. För att du gjorde det före mig. Och då ska jag ju ännu mer, jag är för fet för det här. Jag har inte den fysiska kapaciteten. Du är liten och snärt, jag är fet. Men ja, idag kan jag ju surfa. Ja, herregud vad du kan surfa. Så att det är väl lite samma sak här, vi får väl åka tillbaka hit någon gång. När vi kan klättra och bara, fattar när vi var här och vi försökte komma upp på den här. Och nu bara klättrar vi upp i det. Coolt den dagen det händer. Ja, men så är det med allt. Ja. Det här är första gången vi bouldrar. Eller alltså, så jag vet inte om man kan räkna. Vi kan inte bouldra. Vi har i alla fall gått hit, känt på väggarna, eller på bergen. Vi har öppnat upp en liten, liten dörr. Ja. Har vi gjort. För jag önskar att det fanns såna som det finns nere i Malmö. Så här. Det finns en bouldringvägg fast med så här handtag. Nice. Det här är typ som en sån utan grepp alls. Exakt. Hard shit. Alltså vi har ju åkt ut till några jävla ställen som är för pros ju då. Och som sagt, jag vet inte vad det är, alltså, så här, jag har ingen aning om det, om man ens graderar i bouldering eller om man... Jo, men det är det, A7, A6 plus och sånt står men, det. Men kan vi inte snälla googla vad det är för något? 7, det stod ju. Hur svårt är 7 plus 3? De lättaste lederna gradas runt 2-3 och de svåraste lederna runt grad 9. Är det här en lättaste? Och nybörjare brukar kunna klättra leder i grader 3-5, men för grad 6 och uppåt krävs det ofta regelbunden klättring. Mål, medvetenhet, mål. Medveten träning eller stor talang. Då är det väl talangen som är... Fattas. Hörrni, den här videon är i ett betalt samarbete med Betsso. Och det är inte bara jag väldigt glad över, utan speciellt Myra. Och nu är vi ju mitt uppe i sommaren och sol och bad och allt möjligt senare. Och Myra är ju inte en jättebadare om hon inte har någonting som är roligt att ha med i badet. Och därför har jag klickat hem den här kongen. Som är en... Ja men den flyter i vattnet. Så det är liksom en leksak som man kan ha i vattnet. Och kampa med. Man kan dra i den. Man kan slänga ut den i vattnet. Så kan Myra traska så långt hon kan. Och hämta den för hon är inte en riktig simmare. Men superroligt. Så man kan använda leksaken även i vattnet. Och väldigt passande nu i sommartider. Och självklart så har jag klickat hem Myras favoritgodis. Vilket är de här. Egentligen är det väl all typ av godis. Men de här går varmt här hemma. Och vi har alltid med oss godis på varenda promenad vi går. För att blöna henne när hon är duktig. Och det är bra när hon är lös och sånt. Det är alltid bra med godis. Någonting som jag också klickade hem, det var... 2 stycken nya koppel. Och inte bara vilka koppel som helst. Utan det är 2 stycken koppel. Olika koppel från märket Nonstop. Vilket är mitt absoluta favoritmärke. När det kommer till hund, hundutrustning. Det första kopplet här.
Det är mitt vardagskoppel, eller vårat vardagskoppel. Det är supersmart för man kan liksom ha den runt midjan eller runt axeln. Och man kan liksom justera längden på kopplet med hjälp av den här. Så kan man bara knäppa ihop den. Och så kan man ha händerna fria eller ha ett kortare koppel. Ja, alltså den är bara supersmidig och jag är så glad över den här. Och det andra kopplet, det är en bungee leash, vilket är ett 2 meter långt koppel, eller det blir 2 meter om man stretchar ut det. Och det är superbra när man springer med sin hund, för att om det skulle vara så att det skulle bli en tvärnit på något sätt, att hunden vill åt ena hållet och du vill åt andra eller så, så blir det liksom en bungee effekt istället för en statisk reaktion från kopplet, vilket är superbra för då kommer den inte skada hunden eller dig. Och just nu så har vi en rabattkod som är MYRA20 som ger er 20% rabatt på er beställning hos Vetso, och den gäller i 7 dagar framåt. Så behöver ni fylla på med några sommarprodukter, kanske kylmatta eller leksaker eller bara hundmat, så passa på att använda våran kod MYRA20 på er beställning. Tack så jättemycket till Vetso, nu fortsätter videon. Ja, det vart 0 av 5 väggar. Klara dig idag. Ja. Men nu vet jag i alla fall vad mitt mission kommer vara för nästa år. Vad är det? Du klättrar den här. Klättrar den där. Ja. Ja, verkligen. Vilket jäkla mission. Eller nej, vilket mål men är. Jag vet att man kommer tillbaka i, om ett år och klättrar den. Ja. Låter som en bra plan. Ja. Men jag är glad att vi drog hit. Jag med. Vi håller på att gå hem nu genom skogen, men så hittar vi en annan vägg. Och nu har Jonas kört upp den här väggen 2 gånger. Ja. Easy peasy. Easy peasy. Skitnice ju. Ska vi köra en gång till? Ja, jag tänker andra, eller den andra vägen. Mm. Shit, det där var verkligen hur kul som helst. Även om det inte var den svåraste väggen, men det var känns här. Det var en perfekt vägg för att göra det här första gången. Första gången känns lite skrajset. För tappar man så är det fortfarande så här. Det kommer vara äckligt liksom. Men efter varje gång, jag körde kanske 5-6 gånger, så var det bara mer och mer bekvämt. Och ja, det är nice. Det är kul, jag har också tittat på klättring ganska mycket den senaste tiden. Då jag kompisar som håller på. Bland annat Emil Svantesson, Estelle och sen även Anton Lindén, shout out. Så har blivit så jävla duktig på att klättra, vilket är helt sinnessjukt. Jag kan kika, jag kanske kan klippa in ett klipp här när jag klättrar. Så ja. Kom igen! Kom igen! Håll kvar! Kom igen! Kom igen! Håll den nu då! Kom igen! Håll den! Kom igen Marcus, håll den där. Kom igen! Ja! Ja då! Men han har ju åkt skidor jättemycket förut, back in the day, så vi bodde ihop i Sälen och sådär. Men jag vet inte hur länge han har klättrat. Men han blir också jäkligt duktig på allt han håller på med. Och ja, har blivit svinduktig på kort tid. Och det är inspirerande som fan i alla fall. Jag har känt när jag ser de klippen, vad fan det vill jag också göra. Och här har jag precis satt ner min fot för första gången i det här. Vilket jag är sjukt stökad över. Så nu, här och nu så börjar våran resa till att bli klättrare också.
var det dags att dra. Vad ska vi göra nu då? Jag vet faktiskt inte. Jonas sa precis, ska du ha den där hanteln? Det är så här. Och ska jag med den här? Jag har bara en också. Det är för min handled. Jag ska rehabba. Jag har ingen aning om jag är rea. Alltså jag har bara sett ett klipp på YouTube. För som ni vet så har jag ont i min handled. Eller ni kanske inte vet. Skitsamma om ni vet. Jag har sagt det förut i alla fall. Hej då Julia och hej då alla vänner på YouTube. Vi ses ner imorgon. För nu drar Jonke King och spelar lite golf. Wish me good luck. Some hole in ones. No problemo. Goodbye. Good luck. Nej, men jag har ju sagt det tidigare att jag har ont i min handled. För jag fick det när jag stod på händer för 2 år sedan. Bara slämde ner händerna i backen och försökte verkligen stå på händerna många gånger. Och liksom, ja, det blev för mycket kraft för varje gång jag liksom kastade mig ner. Och sen så har stickningen gjort att det inte har blivit bättre. Så nu, det här började jag faktiskt med på öarna när vi var där, använda en vattenflaska. Men nu har jag en hantel här som jag snott av farsan. Ja, jag såg att det fanns en 10 minuters rehabgrej på YouTube. Och det är den jag har kört tidigare, så att jag tänkte köra den. Egentligen så vill jag göra det här en gång per dag. Och jag förstår inte hur det kan vara så svårt att göra någonting 10 minuter per dag som man vet är bra för en. Rehab wrist pain. Här har vi han. Wrist pain gone. Kör vi. And up and hold 2 or 3 seconds. So just a... Och det känns redan bättre. Alltså hur kan det redan kännas bättre? Det är kanske bara placebo, men alltså man bara känner hur hela handleden bara stärks upp av att göra det här och få röra sig, och man bara känner hur det drar. Och ja, nej, jag måste få in det här som en rutin. Jag vet inte, alltså jag har ju aldrig rehabbat i mitt liv förut, men jag har många vänner som har gjort det. Och fy fan, vad tråkigt det är. Det är ju så tråkigt. Alltså supertråkigt. Verkligen. Så jag fattar ju att man skippar, och det är därför jag har gjort det också. Sitta här och bara... Åh, skittråkigt verkligen. Nu ska jag i alla fall göra någonting roligare, och det är att sticka. Men först tänkte jag göra mig lite te och sen sätta mig i stängen. Sätta mig i sängen och sticka lite. Och tänkte visa lite vad jag håller på med. Okej hörni, det var väldigt länge sedan jag berättade om mina stickprojekt. Så nu tänkte jag faktiskt ta och göra det. Det är så att jag håller på med egentligen 3 stycken tröjor. Men det här är en av dem. Det är ett mönster som heter, gud vad heter den? Sweater number 14 är det, av My Favorite Things Knitwear, som jag håller på och stickar just nu. Jag har också spilt kaffe på den, så att om ni ser lite fläckar på den här sidan så är det kaffe som vi spillde. Men så här ser den ut just nu. Det ska bli en... lite oversized, alltså så här skön, vad heter det, stickad tröja som jag bara ska ha. Alltså den är inte jättetjock, men ja, det ska bara bli så här nice, flowy. Den ska vara väldigt, alltså ärmarna är ganska vida, och så är den. Egentligen så stickas den liksom ganska långt, och så delar sig
så delar sig sömmen längst ner, men jag ska bara sticka så att den är som en vanlig tröja liksom, så att den sitter ihop. Den andra tröjan som jag håller på med, jag har precis börjat, det är den här tröjan av Petit Knit. Det är Esther Sweater heter den, så det är en sån här, jag stickade en sån här till Sollan, eller samma style, så här att man gör, vad heter det på svenska? Ja men texturstickning, textured knitting tror jag det heter på engelska. Man liksom jobbar med avgöra att damaskor så blir det ett mönster liksom. Så i hela den här så finns det ja, men, mönster och följare, och här måste man verkligen sitta och vara koncentrerad när man gör. Och jag började typ i för 2 dagar sedan och jag har inte hunnit göra någonting i princip. Men jag ser verkligen fram emot att göra det här. Jag såg faktiskt en tjej ha på sig den här när vi var ute på byn en kväll. Så det var efter den kvällen så jag bara, den där måste jag ha, för den var så himla fin på henne. Så jag kände bara att jag måste sticka den själv. God morgon på er och välkomna tillbaka till en ny dag. Och idag så börjar jag med bend igen. Jag har slarvat något utjävulst, och för er som har hängt med här ganska länge vet att jag använder mig av en app som heter Bend. Jag kör den här varje dag. Det är en stretch app som är väldigt bra för dig som bara vill komma igång med att stretcha. Så den kommer liksom hjälpa dig att hålla igång det helt enkelt. Så jag har satt ett larm på klockan 12 varje dag. Så då ska jag in i den här appen. Så trycker jag igång valfri stretch. Finns det liksom wake up, det finns full body, post reset, det finns sleep, expert, ja massa. Du kan lägga ihop din egna med dina favorit så här. Det här är absolut inget samarbete eller något sånt. Utan det här var bara en app som jag använde mig av väldigt mycket när vi var ute och reste sist. Men sen när vi kom hem till Sverige så har jag bara skitit i det där helt och hållet. Så jag har inte stretchat en enda dag, och det känner jag faktiskt. Jag känner att nu är det snart dags för surf igen. Vi är ungefär en månad bort, och det är bättre att börja nu. Och ja, jag känner att jag softar lite väl mycket på den här fronten. Nu när jag springer mycket och jag golfar mycket och ska börja klättra och så här, så är det viktigt att jag liksom tar hand om min kropp. Utan jag känner att jag börjar bli äldre, och jag känner att jag är stelare och hit och dit. Men det ska vi ändra på. Jag vill känna att min kropp är som när jag var 15 år igen. Och det kommer jag göra genom att bara göra det här varje dag. Inte varannan dag. Varje dag, stretcha lite, se till att röra på mig. Men ja, så idag så kommer jag köra igång en wake up. Den är 5 minuter lång. Det är perfekt. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är 7 stycken övningar. Och vi börjar därifrån. Vi kör igång. Dag 1 av 100 avklarad. Ska vi köra 100? 100 days tänkte jag att jag ska ha som ett långsiktigt mål. Nu blir det en kaffe. Vi ska faktiskt ut på sjön idag med Julias pappa. Det är första dagen på hela den här sommaren som det faktiskt är bra väder, känns som. Fan vad deppigt. Ja, men alltså, jag har verkligen känt så här.
är trött på Sverige. Men det var så, alltså det var bra väder i maj/juni. Lite i juni, men sen har det fan varit skitväder hela sommaren. Det är inte sommar längre här uppe. Så att jag känner att här vill man ju inte bo. Så vi måste dra. Men det är väl typ en månad kvar tills vi ska dra. Ja, det är typ en månad. Ja. Vad är vi datum? 19. Ja, det finns ingenting som jag är mer taggad på att komma ut i Europa. Bland liksom på ställen där det faktiskt är bra väder. Det är varmt, det är gött. Det är lite manjana manjana, chill folk. Chill folk. Ja, men det är det. Det är nice. Ja, det är det. Det är bara nice. Jag ser fram emot det jättemycket. Speciellt med bussen. Det känns som att, wow. Så verkligen fram emot det. Ja, men jag med. Mm. Jag är sugen på att surfa. Jag är sugen på att klättra mer. Jag med. Jätte. Springa. Mycket man är sugen på. Ja. Så idag så får ni åka med ut på sjön, helt enkelt. Ja. Så får ni se lite hur Trosa skärgård ser ut. Mm. Men som sagt, jag ska bara göra en liten kaffe och sen så drar vi ner mot båten. Vi bestämde för att vi ska köpa båt nästa år och ha en båt här i Trosa, en sportbåt. Eller hur det? Sportbåt nästa år. Vad heter båten du vill ha? Fjordling, så här en båt vill Julia ha. Så ska vi ha en båt här. Så när vi är och hälsar på familjen så kan man bara köra ner den med Saaben, släp, sjösätta den, bränna ut här i skärgården och sådär. Det positiva med en sån båt som Julia har, det är väl att man kan övernatta så man kan bo så här ute. Men en sportbåt går jävligt fort och låter coolt. Nu har vi precis kommit hem från sjön här och också bytt mick. För som Jonas sa tidigare så har jag ju råkat tappa kameran x antal gånger och micken är förstörd. Så nu har vi fått bytt till en annan mick. Vi hoppas att det är bra ljud ändå. Men nu ska jag göra någonting som jag har till och med väntat på att göra för att jag ska filma det. Vilket gör det ännu mer roligt. Det här är Åbäcken. Det här är Åbäcken. Som jag har längtat efter Åbäcken. Det här är en produkt som finns på IKEA. Och det är ett munstycke som man sätter på kranen. Som gör att man sparar otroligt mycket vatten. Och det gillar ju vi bussmänniskor och vanlife-människor. För att både Rebecca Martin och Lisa Chris har, jag vet inte om det är just den här, men de har en sak som de har satt på sina kranar. Och så blir det liksom som en mist. Och vattnet räcker hur länge som helst. Och jag bara googlade på första bästa och hittade den här på IKEA. Så jag tänkte installera den nu för att se, för att, ja, för att se om det fungerar. Men det tror jag. Så här ser vattentrycket ut just nu. Eller så får man liksom, ja, jag brukar ju stå och liksom banka på den här för att få så minimalt så mycket vatten liksom när jag diskar. Men det kommer ju väldigt mycket vatten i alla fall. Vänta, så här kanske det ska vara. Nu så. Okej. Ja. Are you ready? I'm ready. Jag vet inte vilket håll som är valt. Oj, den större utav alla. Oj. Nu har vi sån. Nu! Oj. Kolla! Perfekt ju! Ja, men det är för bra! Och så förstår du vad vi kommer att säga vatten. Tips om ni vill spara vatten i era hushåll eller i era vänar. Så var det kycklingkebab. Kycklingkebab på G. Och vi håller på och också... Eller jag håller på att göra en ordning. Vi ska nämligen gå ner på
stan med våra vänner. Rasmus och Pari, ta någonting att dricka och njuta av den här sommarvärmen. Alltså det är så varmt, jag tror att det är typ 23 grader och sol. Det kommer nog bli en jättefin kväll. Men innan det ska vi bara slänga ihop lite kyckling kebab. Så kommer någon förbi här alldeles strax och sen ska vi traska ner. Säger vi hej då för idag. Ja. Ses vi imorgon igen. Peace. Peace. God morgon på er. God morgon. Och välkomna till kanske sommarens absolut varmaste dag. Då är det här man ville ha. Mm. Och nu är den här. Och vi ska inte ut på sjön, vilket är tråkigt. Men ja, vi ska i alla fall dra och bada. Ja, vi ska inte ut på sjön. Nej, vi ska snorkla. Läsa bok. Jag ska också försöka träna på att jag är så dålig på att tråkigt. Men det är ju inte tråkigt, det är bara avslappnande. Okej, jag är tråkig, eller jag har svårt att vara avslappnad. Det är väl det då? Ja. Så jag ska försöka läsa en bok idag. Mm. Men när inte det funkar längre så är jag med mig två snorklar. Så att jag kan lösa situationen ifall att det blir för jobbigt. Och Uno har vi också. Och Uno. Mm. Jag tänkte faktiskt att man har papper och penna till dig så att du kunde... Sitta och rita. Det är helt otroligt, jag fattar inte. Det är typ 11 grader varmt i vattnet. Det är sån kalla ström som kommer in. Det är som man på riktigt, vet du det? Kallbada på vintern. Det är helt sinnessjukt, det går inte att vara i. Jag hade ju med mig snorkel, jag skulle snorkla men det... Gå ut och bada. Nej, det är svinkallt här. Konstigt. Kväll på er. Nu är vi tillbaka här och vi ska i sista sekund börja förbereda så vi kan ha med våra surfbrädor. För vi åker ju till, alltså neråt söderut i Sverige idag. Imorgon blir det. Och idag kommer vi på, just fan, vi måste ha med surfbrädor. Det kan ju bli surf. Och vi kan inte ha med surfbrädorna så vi ska försöka få upp den så vi kan ha surfbrädan inne i bilen än. Och sen så vi kan få upp dem där uppe. Och för att komma upp måste man ha en sån här. Ända sedan vi var på Urkult förra året så har jag väl haft en sån här stege. Alltså en stege som kommer rädda vårt liv. Något jävligt. Fan vad liten den var, du. Ja. Nice, va? Ja, jag tänkte att det kanske var mer ett problem. Men det ska det inte vara. Den var 2,3 meter. Och vi tänkte att det var nog. Oj. Amä. Perfekt. Tror jag. Eller? Ja. Eller är den för liten? Nej. Nej, det där måste ju vara jättebra. Ni förstår nog inte heller hur otroligt taggad jag är på att få komma iväg någon annanstans. Det ska bli så skönt. Åh jävlar, nu blir jag inte. Det ska bli så skönt att få se lite andra ställen. Vi har ju varit kvar här nu bara för att bussen behövs lagas och grejer. Men nu... Är det äntligen dags? Som ni kanske inte vet, eller som några av er kanske vet, är surfbrädor otroligt ömtåliga. Så vi måste ha dem mjukt när vi ska spänna fast dem på taket så slipper de gå sönder. Skitsnyggt det blev alltså jämfört med det förra. Förra blev det. Ja, så då har jag köpt såna här isolering till rör som jag ska skarpa fast. Jag sätter den här också tror jag. Och det ska göra att inte brädan helt enkelt... Och sönder. Och skavs. Och allt sånt.
då. Där sitter de på plats. Ska bara kapa de där stripesgrejerna. Jag funderar, jag hoppar ner och sen så skickar jag upp en bräda. Det var väl det sjukaste. Alltså det kom en helikopter och levererade tavlor. Eller vad fan gjorde de? Jag vet inte. Jag trodde de först var här för att hämta mig. Ja. Nej. Nu, det var för att jag åkte för fort på moppen förut. Nej, men jag trodde inte att de skulle landa. Men så bara började de landa. Och så stod det en bil här nedanför. Och så kom, levererade de en tavla till helikoptern. Och så åkte helikoptern bort. Helikopter, ja. Nej, sjukt. Hur går det här uppe? Jo, alltså... Jag vet inte, jag har insett att vi skulle behöva öglor liksom på de här pinnarna för att vi ska kunna spänna så. Det hade man ju velat borra och bulta fast en sån krok. Sån skulle vi köpt idag om vi hade tänkt. Just det. Jonas är ju som ni kanske, om ni har följt med sen långt tillbaka, han är ju spännremsexpert. Och ingenting kan sitta lite, alltså det är väldigt bra, jag säger ingenting om det. Men... Ja, men det var ju förr när vi hade våra cyklar på fiskbussen. Då jäklar skulle det sitta typ 40 remmar. Jag vill att när saker ska spännas fast, då vill jag att det sitter så pass fast att jag vet att det här kommer aldrig på något sätt kunna röra sig. Nej, och jag tycker det är jättebra. Speciellt här också liksom. Alltså det kommer ju bara... Ja, det är så... säkert. Kommer du på en idé? Ja. Vad sa du, som här? Ja, men som här. Här vill jag egentligen borra fast en ögla som gör att jag kan spänna upp så här. Men nu fick jag mig en liten idé här. Det här ska nog hålla för nu. Så får vi fixa öglor sen. Skitbra ju. Snyggt. Då har vi bara den här badboyen kvar som ska sitta i taket. Och det tror jag kommer ta hela natten eftersom det här tog cirkus 2 timmar. Nej, det gjorde det inte, men det tog väldigt lång tid. Jag har ett tillskott till familjen. Jag fortsätter försöka. Jag ska försöka tills jag lyckas. Jag dödade ju den hängande blomman där borta som jag hade i hörnet. Men det var för att den tålde inte att vara där och jag var inte tillräckligt påläst. Och den här har jag redan och har haft många sådana här, men... Eller många har jag inte haft. Jag har haft en i gamla vanen. Men då var det vinter och grejer och den, ja, den bodde ingen bra. Och nu har jag en liten där uppe. Men här har vi liksom the big beast. Och the big beast ska upp i hörnet där borta, där den andra satt. Men ja, det var bara en sidostickare. Nu ska vi få upp surfbrädan i taket. Nej, här då. Nej. Jag kan fortsätta mata lite. Den där litar du på då, där borta. När man kör. Men gud. Det är bra som helst. Det är enklare. Klockan är 20:13. Fan, vad bra. Oh my god. Wow. Thank you.
klar, men vi är hur bra som helst. Ja men, kolla så bra det blev. Vi måste, som sagt, lite justeringar ska vi göra. Vi ska fixa en ny sån här spänningsgrej på en båtaffär istället. Men det här får duga för nu. Men ja, nu hade jag faktiskt inte ut att springa. Sen ska jag springa till affären och köpa en påse chips. Ska du? Ja, tänkte jag. Okej, du springer och sen så trycker du på chips. Ja, det låter som en bra idé. Bomb, asbra. Idé. Men hörni, ni får inte glömma att prenumerera här på YouTube-kanalen. Gilla den här videon, skriv någonting nice i kommentarerna. Så ses vi igen nästa vecka. Peace. Peace.